Tjena! Vi ska lösa ett problem med hjälp av topptriangelsatsen och med hjälp av transversalsatsen. Dels för att få ett exempel på varje, på hur man använder dem, och dels också för att belysa skillnaden mellan dem. Vi har alltså en triangel här, ABC, och så vet vi att DE är parallell med CB, alltså de två är parallella. Det betyder att DE är en parallell transversal. Det betyder att både topptriangelsatsen och transversalsatsen gäller. Vi ska bestämma sidan X med hjälp av topptriangelsatsen. Och vad säger den då? Jo, den säger att om det här är en parallell transversal så är den triangeln likformig med den triangeln. Lösning. Triangeln A, D, E är likformig med triangeln A, C, B. Varav kvoten av motsvarande sidor är lika. Okej, den här sidan är x plus 6. Och den sidan är x motsvarande sida i den lilla triangeln. Den sidan är 5 plus 4. Och motsvarande i lilla triangeln är 5. Det vill säga x plus 6 delat med x är lika med 9 femtedelar. Jaha, multiplicerar vi båda led med x då, så att vi blir av med den här nere. X plus 6 är lika med 9x delat med 5. Och då kan vi väl multiplicera båda led med 5. Så får vi 5x plus 6 är lika med 9x. 5x plus 30 är lika med 9x. Det betyder att 4x subtraherar 5x och 4x kvar. 4x är lika med 30. Väldigt ont om plats det blev. Dela båda det med 4. X är lika med 30 delat med 4. Förkorta med 2. X är lika med 15 halva. I vilken enhet vi nu har här borta. Man kan skriva 7,5 också om man vill ha det i decimalform. Okej, så gör man med topptriangelsatsen. Hur gör man med transversalsatsen? Jo, gör man så här. DE är parallell transversal, vilket ger att den biten delat på den biten, förhållandet mellan de två delarna, är lika med förhållandet mellan de två delarna. Så x delat på 6 är lika med 5 delat på 4. Multiplicera båda led med 6 och är x är lika med 5 gånger 6 delat med 4. X är alltså lika med 30 delat med 4. X är alltså lika med 15 halva i vilken enhet vi nu har. Då ser vi att transversalsatsen gick ju fruktansvärt mycket fortare. Ja, i just det här exemplet gjorde det. En sak som transversalsatsen inte säger någonting om, det är förhållandet mellan de två sidorna. Det gör däremot topptriangelsatsen. Slutligen, sammanfattningsvis. Topptriangelsatsen säger att den delat på den är lika med den delat på den. Transversalsatsen säger att den delat på den är lika med den delat på den. Det är en viss skillnad. Tack för att ni kollade. Hej då!